I går på kvelden träffade min kompis och jag varandra. I går kväll, samma. Träffade jag min kompis. I går kväll träffade min kompis mig. I går kväll träffades vi. I går kväll träffade min kompis och jag varandra. Eller vi träffade Trump och Biden. Vilken är rätt? Alla är rätt. Ett, det är subjekt. Fem, det är objekt. Okej. Okay. Sen tittar vi på en mening. Igår kvällen träffades min kompis och vi gick till på restaurang. Sen tog vi en promenad hem. Så vi har rättat. Igår kväll träffade jag min kompis, träffade min kompis mig och vi gick till restaurang. Då är det nära restaurangen. På, då gick vi in. Sen tog vi en promenad hem. Så, S. Vi ses imorgon. Eller vi kommer ses. Vi kommer att träffa varandra. Så, vi ska träffa en kompis. Eller vi ska träffas. Båda är bra. Vi ska möta varandra. Eller vi ska mötas. Du kan ha objekt eller S. När det gäller träffa, möta och se. Repetera.